Ja. Filmer du? Ja. Nu? Ja. Du gjorde det då? Ja, men landet var för ont. Ja, men det gör alltid. Jag får ont. Jag kan gå hit, jag kan gå ner till ditt nivå. Jag må ha lite sting för sen på benen där. Pes på. Ser ut som du har döva.